Det kognitiva perspektivet. Det kognitiva perspektivet handlar om hur människan tänker, tolkar och förstår världen omkring sig. Fokus ligger på hur vi tar emot information genom våra sinnen, hur vi bearbetar den i hjärnan och hur våra tankar sedan påverkar våra känslor och beteenden. Inom perspektivet ses människan som en aktiv och tänkande varelse som hela tiden försöker förstå sin omgivning. Vi skapar alltså vår egen bild av verkligheten utifrån våra erfarenheter, minnen och tolkningar. Ett centralt begrepp är kognition. Kognition handlar om våra mentala processer, till exempel perception eller varseblivning, uppmärksamhet, minne, språkförståelse, resonerande och problemlösning. Inom det kognitiva perspektivet så används ofta metaforen att människan fungerar som en dator. Först får vi input genom våra sinnen, alltså syn, hörsel och andra sinnesintryck. Därefter sker informationsbearbetning där hjärnan tolkar, organiserar och kodar informationen. Till sist så får vi output i form av tankar, känslor och beteenden. Perspektivet betonar också att människan kategoriserar världen för att undvika kognitiv överbelastning. Vi delar alltså in människor, situationer och erfarenheter i olika grupper och mönster för att snabbare förstå omgivningen. Detta hjälper oss att organisera information, men kan också leda till stereotypt tänkande om vi börjar generalisera och tillskriva hela grupper vissa egenskaper utan att se individen. En av de viktigaste personerna inom det kognitiva perspektivet är Aaron Beck. Han menade att våra tankar finns på 3 olika nivåer som påverkar varandra. Innerst finns våra kognitiva scheman eller grundantaganden. Det är djupa och ofta omedvetna föreställningar om oss själva, andra människor och världen. Dessa skapas ofta tidigt i livet och fungerar som filter genom vilka vi tolkar verkligheten. Exempel på sådana tankar kan vara jag är värdelös, jag är inte värd att älskas eller världen är farlig och skrämmande. Nästa nivå är livsregler, det är strategier eller om-så-regler som vi utvecklar för att hantera våra grundantaganden. En person kan till exempel tänka om jag alltid är duktig och medgörlig så kommer andra att tycka om mig. Den yttersta nivån består av automatiska tankar. Det är snabba och spontana tankar som dyker upp direkt i olika situationer. Exempel kan vara ingen gillar mig, jag kommer misslyckas, jag gjorde bort mig eller bara hjälp. Vid psykisk ohälsa som depression eller ångest kan tänkandet bli förvrängt genom olika tankefällor, även kallade kognitiva snedvridningar. Det innebär att personen börjar tolka verkligheten på ett negativt eller skevt sätt utan att alltid vara medveten om det. En vanlig tankefälla är selektiv uppmärksamhet eller selektiv perception. Då fokuserar personen enbart på negativa detaljer och ignorerar positiva signaler. En person kan till exempel få 10 komplimanger och en kritik, men bara tänka på kritiken. Övergeneralisering innebär att en enstaka negativ händelse ses som ett återkommande mönster. Personen kan tänka, jag misslyckades en gång, alltså misslyckas jag alltid. Katastrofiering innebär att individen förväntar sig det absolut värsta tänkbara scenariot. Ett litet misstag kan då kännas som en total katastrof och personen kan tänka att allt kommer gå åt helvete. Tankeläsning innebär att man tror sig veta vad andra tänker om en, oftast något negativt. Personen kan till exempel tänka, de tycker säkert att jag är konstig, trots att det inte finns några tydliga bevis för det. Allt eller intet tänkande, även kallat svartvitt tänkande, innebär att individen ser världen i extrema kategorier utan nyanser. Personen kan till exempel tänka, antingen är jag perfekt eller så är jag värdelös. Aaron Beck beskrev också den kognitiva triaden vid depression. Den innebär negativa tankar om sig själv, omvärlden och framtiden. Personen kan se sig själv som värdelös, omvärlden som hotfull eller krävande och framtiden som hopplös.
Inom utvecklingspsykologin är Jean Piaget en central person. Han menade att barns tänkande utvecklas stegvis genom kvalitativa förändringar. Två viktiga processer inom inlärning är assimilation och ackommodation. Assimilation innebär att ny information passar in i de scheman vi redan har. Ett barn som vet vad en hund är kanske först tror att alla fyrbenta djur är hundar. Ackommodation innebär istället att individen måste förändra eller skapa nya scheman eftersom den nya informationen inte längre passar in i den gamla förståelsen. Barnet lär sig då att en katt inte är en hund och utvecklar ett nytt schema för katter. Det kognitiva perspektivet ligger också till grund för KBT, alltså kognitiv beteendeterapi. Här kombineras det kognitiva perspektivets fokus på tankar med beteendeperspektivets fokus på handlingar och inlärning. Inom KBT arbetar man med att identifiera och utmana negativa eller dysfunktionella tankemönster. Terapeuten använder ofta sokratiska frågor, alltså utforskande frågor som hjälper klienten att själv reflektera och dra slutsatser. Terapeuten kan till exempel fråga vilka bevis finns för att ingen tycker om dig? Eller finns det alternativa sätt att tolka situationen? Man använder också beteendeexperiment för att testa om tankarna verkligen stämmer i verkligheten. Om en person till exempel tror att alla kommer skratta åt mig om jag säger något på lektionen, kan personen få prova att faktiskt säga något och sedan undersöka vad som händer i verkligheten. Målet med KBT är att hjälpa individen utveckla mer realistiska, flexibla och hjälpsamma sätt att tänka, känna och agera. På så sätt försöker man bryta negativa tankemönster och skapa nya sätt att hantera vardagen.